En undersökning som Bilbesiktningen utfört visar att många cyklar är trafikfarliga. Därför föreslår nu Trafiksäkerhetsverket att det införs obligatorisk kontrollbesiktning av cyklar. Och det är redan från den 1 maj eftersom trafikfaran anses överhängande. Bilprovningen har fått överkapacitet efter beslutet att kontrollbesiktningen av bilar ska ske med glesare mellanrum än tidigare. Men besiktningsstationerna får snart ytterligare en uppgift, nämligen kontrollbesiktning av cyklar. En provverksamhet har under en månad bedrivits på några ställen i landet, bland annat i Täby utanför Stockholm. Man kontrollerar cyklarna efter en checklista på ett 20-tal punkter. Här behöver du spänna eklarna lite grann. Mm-hmm. De börjar bli lite slappa här. Ja. Likadant med kedjan här. Belysningen kontrolleras. Bromsar är en annan viktig punkt. Liksom mönsterdjupet på däcken. Provverksamheten har avslöjat allvarliga brister hos cyklarna. Bristfälligt monterade reflexer. Ringklockor som inte hörs. Och trasiga stingpinnar. Det här betyder körförbud. Hjul som saknar flera ekrar. Det verkar befogat att göra en undersökning på cyklarna. Är du förvånad över att det har varit så dåligt? Ja, faktiskt. Vi trodde det skulle vara bättre konditionscyklarna än vad det är. Därför föreslås inom kort obligatorisk cykelbesiktning vartannat år från 1 maj i år, erfar rapport. Den omfattar alla cyklar som har 26-tums hjul eller större. Barncyklar slipper besiktning tills vidare. Eftersom cykelbeståndet är stort i landet övervägs en snabbutbildning av arbetslösa ungdomar till cykelbesiktningsmän. Svensk Bilprovning ändrar också namnet till Svensk Allprovning och en årlig bok om cykelns svaga punkter har redan börjat planeras. Där ges en detaljerad redovisning av resultaten för alla cykelmärken på marknaden, uppspaltat på årsmodell. Cykelägaren får ett protokoll precis som vid bilbesiktning. Godkända cyklar förses med ett märke. Här kan polisen se att cykeln är godkänd fram till och med 93. Jag tycker det känns väldigt bra. Det är ju tryggt och skönt att få en bekräftelse på att man har en bra cykel. Så du är nöjd? Ja. 1 maj startar alltså verksamheten och besiktningen kostar 50 kronor. Men redan från imorgon tar stationerna emot cyklar och fram till 1 maj är cykelbesiktningen gratis. Ja, svensk bilägare, det är inte lätt. Speciellt inte på vintern med tanke på den vädertyp vi haft i Sverige de senaste åren. Den ena dagen, ja då behöver man ett sånt här däck med dubbar i. Nästa dag, ja då är det barmark och då behöver man inga dubbar längre för att inte slita på vägbanan. Och många har väl önskat att det fanns ett däck som hade båda de här egenskaperna samtidigt. Det finns det numera och det är naturligtvis en smålänning som har uppfunnit det. Det här kommer ju ifrån snökedja på en traktor. Det får man ju svårt att greppa om man har för lite luft. Då kryper ju kedjan in i däcket. Och ökar man lufttrycket, kryper kedjan ut, ger ett bättre grepp. Sen tyckte jag att det skulle vara bra kanske på ett personbilsdäck. Och jag har försökt att experimentera lite grann och kommit fram till det här. Det fungerar faktiskt väldigt bra. Så här fungerar det nya året runt däcket. Lägg märke till de dubbla ventilerna. Det ligger nämligen en slang inne i det slanglösa däcket. I vinterväglag släpper man ut luften ur den slanglösa delen och fyller slangen med cirka ett halvt kilos högre tryck. Dubbarna trycks då ut genom däcket. När det blir torrt gör man tvärtom. Tömmer slangen och fyller den slanglösa delen. Det lägre trycket gör att dubbarna försvinner in i däcket igen, men läcker inte luften ut genom hålen. Ja, det var ju det första problemet som jag dök på egentligen. Det löste jag ju med en speciell fläns, en tätningsfläns, som är vinklad på ett speciellt sätt då. Så att luften kan så att säga tränga in, men inte ut. Det betyder att det håller luften bra. Hur kommer det att gå för världens däcksfabrikanter nu när du kommer ut med det här däcket? Det blir ju i princip halverad försäljning, åtminstone här i Sverige. Nej, det tror jag inte det gör. Däckförsäljningen kommer nog inte att ändra sig någonting. Det är ju egentligen samma däck som vi har. Det är ju lite grann förändrat. De kommer säkert att ta upp samma tillverkning, det tror jag.
Ja, det här däcket har ju faktiskt flera gynnsamma sidoeffekter också. Vägverket till exempel kommer ju att glädja sig åt att det blir inte så djupa spår i våra motorvägar till exempel. Framförallt ifrån lastbilar som kör dubbat på asfalt. Och tänk på alla stackars svenska bilister som inte ont anande har försökt ge sig ner på vintersemester i Alperna och blivit stoppade vid tyska gränsen och fått veta att de måste dra ur alla dubbar med tång, för det får man inte, minst man inte använda på tyska motorvägar. Det slipper vi nu i fortsättningen. Det är framförallt handeln som trycker på för att få den här reformen genomförd. Företag som säljer tv-apparater, tvättmaskiner och andra kapitalvaror vill att kreditaffärerna ska kunna göras upp snabbare och säkrare. Personkreditutredningen tänker sig att alla svenskar tillsammans med slutskattesedeln får ett ID-kort med det vanliga personnumret plus en extra siffra från 0 till 9 som anger vilken inkomst och förmögenhetsklass vederbörande står i efter senaste taxeringen. Den nya kreditvärdighetssiffran finns lagrad på kortet i en magnetslinga. När man sedan handlar kapitalvaror på kredit behöver expediten bara föra kortet genom en avläsningsapparat som visar rött eller grönt för den tänkta krediten. Saken är klar på några sekunder. Avläsaren finns redan framtagen som prototyp. Men förslaget kommer att väcka åtskillig kritik i riksdagen. Både Moderaterna och Folkpartiet har nyligen framfört krav på en begränsning i användningen av personnummer. Det är på telefonstationernas tak Televerket sätter upp sina stora parabolantenner för att ta emot de utländska satellitprogrammen som här i centrum av Växjö. Härifrån går tv-signalerna sedan vidare genom kablar bredvid de vanliga telefonledningarna ut i bostadsområdena. Och nu har en Växjöingenjör upptäckt att man genom att plugga in tv-antennen i telefonjacket kan fånga upp tv-signalerna som enkelt uttryckt läcker mellan ledningarna. Ett fenomen som på fackspråk kallas elektromagnetisk induktion. That's just a few of the star-studded cast. I'll be talking to DC Lee. I caught up with a... Hello, I'm Joanna Johnston. Tim White will be off the rest of the week. I och för sig skulle det kanske bli lite bättre om man kopplade in det hela direkt på telefonnätet, men det vill väl inte Televerket, för de vill kabla upp det här landet med kablar. Men så länge de har parabolerna på televerkstationerna så fungerar det i alla fall. Men om det här kommer ut nu då, så innebär ju det att Televerket kan sluta med sin kabeldragning för kabel-tv. Ja, de har ju fått nys på det. De hade hört av sig här om dagen här till mig. Det enda som behövs det är ett litet filter som man lätt gör själv och som omvandlar signalerna så att de kan tas emot av tv-apparaten. Stämmer det att kabelprogrammen läcker in i telefonnätet på det här sättet? Jo, det får vi nog erkänna att det gör. Det är ett välkänt faktum att växelströmmar induceras i parallella ledare eftersom våra kablar ligger parallellt i nätet. Men skulle ni nu inte lika gärna kunna sända ut kabel-tv-programmen via telefonnätet så slipper ni ju dra kablar? Nej, det vill vi bestämt ta vara på. Varför det? Ja, det vill jag inte kommentera. Är det av ekonomiska skäl? Ni skulle gå miste om en massa kabel-tv-avgifter? Ja, jag vill inte kommentera det heller. Men det skulle kunna vara möjligt, så det är mer av ekonomiska och andra skäl i så fall? Ja, möjligheten finns nog. Familjen Hellstedt i Växjö kommer inte att användas i trädgårdsland mycket i år. Sedan några månader tillbaka så odlar de sina grönsaker i elektronugnen som de köpte i julas. Och att det här verkligen fungerar, ja, det kom familjen på av en slump. Jag brukar bara sätta in en tallrik med smörgåsklasse och då började den växa. Växte den mycket? Ja. Och sen har ni prövat med andra saker? Ja. Det här sättet att odla passar bäst för mindre grönsaker. Nu ska vi se om vi lyckas den här gången. Men det går också att låta större grönsaker förgro i ugnen innan de placeras ut i landet. Redusor blir bäst om de får stå inne i drygt 10 minuter. Fungerar verkligen det här? Ja, det gör det. Första gången jag såg Alma komma ut med detta så trodde jag inte det var sant.
Efter 3 minuter börjar de första bladen att synas. Och när det gått 7 minuter, ja, då har bladverket blivit betydligt större. Efter drygt 10 minuter, ja, då ser redisan ut så här. Åh, mamma, den är klar. Vi måste gå och skölja den. Vad fin den blev. Jättefin. Ja, nu ska vi skölja den, ska vi se. Så, ska du smaka en bit? Varsågod. Ja, tack. Den god. Mm. Hur smakar den? Jättegott. Har du hållit på med det här länge? Ja, det har fungerat hittills. Så ni behöver inte sätta ut något i era land nu i vår? Nej. Vi brukar sätta persilja och dill och krasse. Men kan det här vara farligt? Vi lät en professionell trädgårdsmästare provsmaka en sån här snabbodlad redisa. Den smakar precis som vanligt. Tror du att det finns någon fara med att odla det i elektronugn? För det går väldigt fort. Nej, jag tror inte det finns... Inte att det är farligt direkt, men kanske att det måste vara bättre med solljus ändå. Det kanske ger mer näring åt växterna. Såna här gamla hedliga telefonstolpar av trä kommer snart inte längre finnas kvar i Sverige. Det blir ju allt vanligare att man gräver ner kablarna i marken istället. Och när det ibland, trots allt, behövs stolpar så används nu allt oftare en ny sort som är gjord av plast. Den här utvecklingen drabbar förstås de som odlar de gamla fina trästolparna. Unga tvåan har besökt en av de få stolpodlarna som finns kvar. Det här är en odling i södra Sverige. Fortfarande vårdas de små stolpskotten varsamt, men frågan är om de någonsin kommer att användas som riktiga telefonstolpar när de vuxit färdigt om sådär 30-40 år. Jag har nordat mina stolpar här i 37 år. Till ingen nytta. Men dessa plaststolpar ska ge sig dessa vackra, fina stolpar. Titta här. En elegant stolpe som bara kastas. Jag förstår inte det här. Hur vi småföretagare ska bara bytas ut mot plaststolpfabrikanter. Jag tycker inte om det här. Jag började som en litet stolpskott. Så då för 30 år sedan jag satte. Och jag förstår att vi håller på och häller på massor med sån här kvistfri olja. Och det går ganska bra faktiskt att få bort kvistarna. Ni ser så fina kvistfria stolpar vi får nu för tiden. Plast håller inte. Titta så fin stolpe. 42 år. Gammal. Och inte blivit större. Det är tack vare att vi kan inte odla som vi vill. Tänk om vi finge odla dessa stolpar som vi vill i vår egen takt. Men det här nya medlet, det blir så här. Jag blir ledsen på det här. Ja. Vi får börja odla blomsterpinnar. De går mycket bra att exportera till Danmark och Tyskland. Fortfarande använder de här fina stolpraderna ni ser när ni åker efter vägarna. De är borta snart över vita stolpar. Tycker det är ledsamt. Det är ledsamt. Att det ska försvinna den här fina hatten. Titta så vacker hatt. Den 47a. Nu är det slut på alla storstilade planer på ringleder kring Stockholm. Det så kallade Dennispaketet har spruckit. Idag beslöt riksdagens trafikutskott att säga nej till Västerleden och Österleden och därmed köra över Bengt Dennis utredning. De vill utesluta från det fortsatta förhandlingsarbetet en stor fråga, nämligen frågan om nya trafikleder. Istället har nu Vägverket fått i uppdrag att göra en trafikreglering i Stockholmsregionen som snabbt kan lösa problemet med den stora trafikbelastningen till och från Stockholm. Enligt vad ABC erfar kommer trafiklösningen att se ut så här redan från början av sommaren. Trafikregleringen går ut på att enkelrikta vägarna från Stockholm till Norrtälje, Arlanda, Uppsala, Södertälje och Enköping. Trafiken byter riktning varannan dag. Jämna datum går trafiken mot Norrtälje, Södertälje och Enköping. Samtidigt går trafiken från Uppsala och Arlanda. Ojämna datum går trafiken tvärtom. Den som vill köra från Norrtälje jämna dagar får köra över Rimbo och Uppsalavägen. På samma sätt går trafiken från Södertälje då över Västerhaninge mot Stockholm. Vägverket har nu alltså fått ge efter för opinionen mot ringlederna. Vi har ju på ett helt annat sätt tagit hänsyn till de krav på miljö och estetik
som kritiken framförde mot oss vid det förra förslaget. Idén med enkelriktade vägar kommer från den populära trafikregleringen på Östermalm i Stockholm och från goda erfarenheter med datumparkering i förorterna. Och trafikpolisen är belåten. Jag är glad att det blir så. Vi har ju kämpat länge för det. Men enkelriktning har redan väckt protester hos taxi- och bussförare som nu måste köra stora omvägar. Förstå oss, vi blir förbannade. Det handlar om pengar för oss också. Ja, vi är överkörda. Hos de som bor alldeles utanför Stockholm och varannan dag tvingas åka mer än 10 mil till jobbet väcker trafiksaneringen upprörda känslor. Det tycker jag inte om. Definitivt inte. Ja, det jag tycker det är förskräckligt för det går ut över barn och åldringar. Men i det nya trafikpaketet ingår till exempel också längre öppethållande på dagis då resorna blir längre. Och så införs varannandags flex så att den anställde kan arbeta bara de dagar då vägen går raka vägen till jobbet.